Hej på er, det är måndag den 9 juli och klockan är 22.07. Och då tänkte jag så här, men vilken bättre tid finns det att starta en vlogg? Min tid är nu. Så vad jag gör i Köpenhamn, som ni vet, jag jobbar i Köpenhamn. Så nu är det mina dagar här, jag har ju 2 dagar i Köpenhamn varje vecka. Så jag har, precis som ni har sett, lite så här på mina, de här, säger man? Bilderna, videosarna, klipperna, ni såg precis nyss. Så har jag varit hemma hos min kollega Jelena tillsammans med min chef Sofia. Och vi var hemma hos Jelena och drack lite rosévin, åt jordgubbar och chips. Sen åkte Sofia hem och då bestämde sig jag och Jelena för att vi åker och, eller åker, vi gick och käkade middag på ett libanesiskt ställe. Och alltså maten var så sjukt god. Sen från där hon bor så bestämde jag mig för att turista lite i Köpenhamn. Så hon visade mig på kartan typ hur jag skulle gå för att hitta tillbaka till mitt hotell. Och jag bara, men det kan inte bli annat än att jag får använda min egen Google Maps om jag inte hittar. Så jag har haft kartorna lite bara för att se ungefär att jag är på väg i rätt riktning. Men jag är kanske framme om, kan jag ta härifrån, för jag känner igen mig lite här borta. Så det tar väl kanske typ 5-10 minuter till att gå härifrån. Sen är jag framme på mitt hotell. Så jag tänkte att jag skulle inleda den här vloggen. Better late than never. Så jag tänkte att jag ska testa på en ny grej. Den här veckan är en sjukt intensiv vecka där jag ska göra mycket saker. Jag kommer på många olika platser, jag kommer fara land och rike runt. Så då tänkte jag, varför inte göra en veckovlogg? I och med att de senaste veckorna har varit minst sagt hektiska med både jobb, med flytt, med att komma på plats och att bara så här förstå att jag har flyttat hem till Stockholm igen. Därför har jag inte lagt upp någonting på YouTube, därför har jag känt att jag kanske har behövt tagit en liten paus och bara så här komma på plats, typ. Jag tänkte att jag skulle ta med på den här veckovloggen istället, slå ihop allting, för jag har haft så himla, eller jag kommer ha den här veckan så lite tid att sitta och göra typ individuella vloggar. Så jag tänker att jag slår ihop den och det kommer förmodligen bli en längre vlogg. Och jag vill såklart höra dina tankar. Gillar du veckovloggar? Gillar du den här veckovloggen? Gillar ni idén om att jag kommer göra veckovloggar kanske när det är så här en vecka när jag har mycket att göra? Där jag plockar med er så att ni får se vad, hur en vecka kan se ut i mitt liv, som ibland inte alls är så fabulous. Men jag tänker bara att det är kul att plocka med när jag har mycket, då är det roligt, det blir kul innehåll. Så ni kan väl ge videon en tumme upp. Och framförallt kom gärna med kommentarer och tankar kring vad ni tycker om den här vloggen. Gillar ni konceptet att det kommer vara lite färre klipp kanske per dag? Men det blir ju ändå utspritt, om man delar upp det på en vecka så blir det ju mycket content som kommer komma. Så att det blir en lång video, fast ni fattar. Lite content från varje dag där ni får hänga med på det jag gör. Och jag vet inte alls, bara nu har jag ju pratat i typ 3 minuter. Så att, Jakob, keep it short. Good luck with that. I used to feel so far away. Didn't think I had a part to play. I used to let things bring me down. I would walk with my eyes to the ground. God morgon, klockan är strax efter 7 och det är tisdag den 10 juli och det är dags att gå upp. Först en dusch, sen så ska jag gå ner till frukosten och sen så är det dags att starta dagen. Jag ska nämligen hålla en presentation idag på jobbet och sen har jag ett annat möte och sen kommer dagen rulla på fram tills det är att mitt flyg går tillbaka till Stockholm. Men alltså, när man vaknar i en hotellsäng och bara känner att så här, jag ställer in hela dagen tror jag, struntar i allt, jag tycker bara ligga kvar, jag göttar mig hela dagen. Det är jag varenda gång jag sover i en hotellsäng. Och varje gång jag är här så bara, du vet, jag trycker på snosknapp. Och många gånger att jag bara, nej men okej, varför har man så dålig, eller jag har, är det någon mer än jag? Anybody? Någon? Som har så dålig självdisciplin när det kommer till såna grejer, du vet, man ska gå upp på morgonen så bara, nej jag ska bara snosa en gång. Och så går det några minuter och så bara, nej men en gång till snosar jag bara. Sen håller jag på och snosar så här hur länge som helst och går liksom inte upp. Jag förstår inte vad problemet är egentligen. Alltså förr så när klockan ringde, typ när jag gick i skolan, vilket var 3000 år sedan ungefär, ni vet, så fort det ringde då satte jag bara fötterna i marken och bara sprang upp. Sen snosknappen kom in i mitt liv så förändrades allt. Nej men på riktigt, det är så irriterande. Varför går man bara inte upp? Klockan är
Klockan är nu 22.29 på kvällen och jag har precis kommit hem till lägenheten i Stockholm. Jag ber om ursäkt för att jag inte har filmat någonting. Ah, hörde ni min axel by the way? Jag ber om ursäkt att jag inte har filmat någonting idag, men som ni förstår så har jag varit på jobbet hela dagen. Och sen så drog jag direkt därifrån till flygplatsen och så köpte jag mat och sen så på flyget och så flyger jag hem till Stockholm. Och sen har jag pratat med både Fanny och med Oscar på FaceTime. Och just nu håller jag på och packar och jag kan inte välja väska på mig, varken väska på mig imorgon när jag åker till Göteborg. Har jag sagt det? Nej va? Så jag borde egentligen gått och lagt mig för en stund sen, direkt när jag kom hem, typ bara kastat i kläderna i resväskan som ligger på golvet här och är inte klar än, och bara gått och lagt mig. För jag ska upp supertidigt imorgon igen. Jag gick upp supertidigt i måndags och ska gå upp samma tid imorgon bitti. Så egentligen borde jag bara get going, men jag kan inte bestämma mig vad jag ska på mig. Här ligger de här kostymbyxorna som jag har pratat om. Ni som följer mig på min blogg såg att jag berättade att jag hade köpt kostymbyxor för att jag börjat älska den här stilen när man stoppar ner t-shirten i typ ett par kostymbyxor eller ett par byxor och bara så här keep it simple typ. Jag har inte riktigt tyckt att jag passat till det innan, men jag har fått äta upp det och ångra mig. Så sen ska jag packa ner den här tror jag, som är en ny jeanskorta jag köpt på Jack & Jones, sen en t-shirt från Jack & Jones. Men jag kan liksom inte bestämma mig, vad ska jag på mig imorgon? Vad ska jag på mig på kvällen? Too many options, too little time. Jag hatar sånt här, ni vet när man känner typ att man egentligen har typ några styles i huvudet men ingen av dem går ihop. Vilka problem, eller hur? Otroligt stora problem. Verkligen, jättestora problem Jakob. Det är viktigt att du tar upp och pratar om det här tycker jag. Men igen, hörde ni? Oh my god, I'm old. Så det håller jag på med nu i alla fall, försöker sätta ihop några outfits som jag ska slänga ner i resväskan. Sen är det dags att ta en dusch, gå och lägga sig och sen kommer klockan ringa supertid imorgon. Och det är nu onsdag den 11 juli och klockan är 04.30. Alltså 04.30 är omänskligt tidigt. Herregud, jag är så trött. Jag somnade kanske halv ett. Så jag sovit 4 timmar. Och det är Dunax. Och det är Dunax. Och det är nu dags att gå upp, klä på sig och sen röra sig mot Arlanda. Jag är framme i Göteborg. Klockan är så mycket som 9 strax och jag har precis kommit fram till Saltholmen och nu väntar jag på båten som ska ta mig till Brännö. Det är nämligen så att min kompis Fanny är här i Göteborg och hennes mormor och morfar bor på Brännö, så jag ska åka dit och spendera lite av dagen innan vi ska vidare in till Göteborg för lite andra äventyr och möta upp Fannys kompis Maja. Så jag ska sätta mig här nu och vänta på att gå ombord. Gud, det är så fint alltså. Den här delen av Göteborg var ju helt magisk. Så kolla. Så det ska bli så sjukt mysigt att åka till Brännö. Jag har hört så mycket gott om Brännö från Fanny såklart. Hon är ju typ mer eller mindre uppvuxen här på Brännö. Som sagt, hur många gånger kan man säga Brännö i en och samma mening typ? Brännö. Jag har inte så här jättebra koll på Göteborg. Jag har varit här några gånger nu. Men tills för bara några år sedan så hade jag liksom så här noll relation till Göteborg alls. Jag har knappt aldrig varit där. Jag har varit liksom på Liseberg typ 3 gånger i hela mitt liv kanske. Är det så lite? 3, 4 max. Men ändå, det är inte jättemycket på 27 år måste jag ändå säga. Och det är så sjukt varmt och det är så sjukt skönt och det är så somrigt och det är bara livets liv. Så jag är jättepeppad på vad den här dagen har att erbjuda. Jag hoppas att ni gillar den här veckovloggen. Det har blivit lite hoppigt, men det är lite det som är tanken i mig, att jag vill visa lite hur en vecka kan se ut i mitt liv, i mitt fabulösa, extremt exklusiva liv. Not. Och örnen har landat! Du syns fancy. Jaha, hej. Nu har jag precis mött upp Fanny och hennes mormor och morfar. Hennes mormor och morfar skulle nämligen in till Göteborg nu för de ska åka iväg ett ärende och det var ett hej och hej då, det är första gången jag är här och så åker de härifrån när de bor här. Det känns så hemskt att bara kliva in i deras hus för de inte ska vara hemma. Så nu ska jag och Fanny spendera några timmar här. Vi ska väl typ käka lunch och så får de visa mig Brännö. Alltså det är helt magiskt när man åker ut hit. Alltså det är röda små stugor överallt. Och så här jättefina hus precis in till havet. Och sen så lite senare idag så ska vi in till Göteborg. Men jag kommer inte avslöja riktigt än vad vi ska göra. Jag tror att många av er redan förstår vad vi ska göra i Göteborg den 11 juli. Blink, blink. Men när ni ser det här så har ju det redan varit. Så att många av er har nog redan listat ut. Eller om ni följer mig på Snapchat och Instagram så har ni ju sett vad vi har gjort. Yeah,
Nu har vi plockat med oss lunch som står där bakom. Fannys mormor hade gjort gubbröra och köpt melon. Hon har köpt med sig, eller köpt hem öl. Så gullig. Så nu så ska vi, eller vi har precis tagit en bergsvandring. Jag vet inte om man ser, typ inte. Berget är rätt stort här bakom. Så vi har gått över bergsklipporna för att hitta något ställe där det inte är så mycket annat folk. Och det är inte en annan människa. Det ligger några där borta, men annars ingen annan. Men alltså det är så fint här, det är helt sjukt. Jag som sagt, som jag sa tidigare, har ju inte någon relation sedan tidigare riktigt till Göteborg förrän på senare år liksom. Att jag har varit i Göteborg, men jag har liksom inte upplevt Göteborgs skärgård. Och det här är ju bara helt magiskt. Och att Fanny typ gång på gång har sagt, ja men alltså jag är ju typ uppvuxen här liksom. Man bara, håll käft. Det är så fint. Så det bara står där som ett fån. Så nu så ska vi, Fanny försöker känna på vattnet om det är värt att hoppa i. Men det är så sjukt, det är massa ostron överallt. Och ni som kommer från västkusten kommer bara, ja, so what? Men alltså det här är ju liksom saltvatten. Hemma där jag kommer ifrån, där är det bräckt vatten, vilket är en blandning av sött och saltvatten. Så här har ni ostron, det har inte vi i. Eller rätta mig om jag har fel, jag kanske har helt fel. Men jag tror inte det finns ostron i våra bräckta vatten. Här har ni dessutom brännmaneter. Det har vi inte heller på våran sida av kusten. På östkusten, det här är ju västkusten. Nu är vi framme i Göteborg och vi har mött upp Maja. Och vi, hon bara här. Paniken i blicken också. Jag var inte beredd på att säga sen. Finns inget sen. Ingen förvarning. Jo men det gjorde jag ju. Jag sa ju, jag vloggar. Nej, och sen körde jag bara igång. Jag vloggar så bara kommer kameran och tryckte ansiktet. That's how I roll. Så nu har vi varit hemma hos Majas pappa, lämnat av våra grejer. Och sen så tog vi spårvagnen in till Kungsportsplatsen. Och så gick vi till en salladsbar som jag aldrig kommer ihåg namnet på. Men jag brukar vara där med, eller jag brukar vara där. Jag berättade precis att jag inte har så jättemycket relation till Göteborg. Men de gånger jag har varit i Göteborg så har jag faktiskt varit där och käkat lunch nästan varje gång. Det är ett så nice salladsställe som ligger mitt emot saluhallen. Det är typ man går in och sen går man ner en trappa. Och så kan man sitta antingen ute, men vi valde att ta med oss och satta oss här vid kanalen. Den här lilla sightseeingbåten som åker förbi. Och vi har köpt varsin sallad. Så det ska bli så nice. Sen så ska vi förbi Systembolaget köpa lite bubbel. Bra vloggat herr Andersson, good job. You did amazing. Och sen så ska vi hem till Maja igen. Och så ska vi framförallt get ready, göra sig i ordning. Och sen så ska vi ska vi göra sen? Vi ska dricka lite bubbel, skåla lite. Vad och sen ska vi sen? Ja, men sen ska vi röra oss mot Ed Sheeran. Så det är därför vi är här, vi ska gå och se Ed Sheeran ikväll. Och han spelade ju igår och idag spelar han andra konserten. Och jag tror bara att det kommer bli en magisk konsert. Jag är sjukt förväntansfull, det ska bli sjukt roligt. Och det är sjukt mysigt att vara här med dessa pinglor som nu äter mat för glatta livet. Fanny och Maja ligger och sover fortfarande för de ska åka bil till Västervik. Och jag ska ju tillbaka till Stockholm och jobba idag och imorgon och sen går jag på semester. Alltså jag är så redo för den här semestern. Men vi måste prata om gårdagen. Alltså Ed Sheeran, wow, wow, wow. Alltså det, jag vet inte vart jag ska börja. Eller vilken låt jag ska börja med. Eller vad jag ska säga för att förklara nog hur otroligt musikalisk och vilka berörande texter han har.
Jag grät alltså två gånger under gårdagens konsert. Och det är för att jag har så mycket minnen tillsammans med många av hans låtar. Och alltså, jag kunde inte låta bli. Maja grät nog 4-5 gånger, så Fanny fick stå där och trösta oss lite på varsitt hörn. Men alltså, det var så sjukt bra. Jag är så imponerad av Ed Sheeran. Jag har varit det länge, jag vet ju att han är ett musikaliskt underbarn och att han skriver berörande texter och är en fantastisk, eller verkar vara, nu låter det som att bara för att jag varit på hans konsert så känner jag honom, men han verkar bara vara en sån fantastisk person. Så 5 av 5. Wow. Och plötsligt är det fredag den 13 juli. Klockan är 19:50 på kvällen. Obviously, det här är 19:53 på morgonen, Jakob. Och jag har precis kommit fram till Västervik. Det är nämligen så att jag gick på semester idag. Jag är så peppad, så glad. Så jag kom precis fram till Västervik. Och förresten, har jag visat den här förut? Ja, men det har jag. Det här är förresten min ryggsäck som jag köpte i Los Angeles. Ni som har sett min vlogg därifrån. Det är första gången jag använder den idag. Så nu har jag precis kommit fram. Jag har kört i cirka 3 timmar. Och ska in och äta lite nu. Jag är så hungrig. Jag står utanför mamma och pappa nu. Och som sagt, ska äta mat. Och sen ska jag kanske åka ut på ett litet äventyr här i Västervik. Så jag ska vara hemma här nu över helgen. Och jag tänker att jag fortsätter den här veckovloggen. Jag vet inte alls hur mycket material jag har nu eller hur lång den här vloggen kommer att bli. Men jag hoppas att ni tycker om formatet. Och jag säger det igen, jag tror att jag sagt det 2 tillfällen redan under den här videon. Jag säger det igen. Ge jättegärna lite feedback på vad ni tycker om veckovloggar. Vill ni ha såna här veckovloggar? För det är inte alltid jag hinner göra endagsvloggar. Jag vet att många av er är så fina och tycker att det är kul att jag ofta filmar en vlogg och lägger upp den ganska snabbt därefter. Alltså antingen samma dag eller dagen efter den har blivit filmad. Och att ni uppskattar det. Men jag tänker att vissa veckor så är mitt liv lite kaosigt. Men jag tänker att det här konceptet kanske är kul istället för att det blir väldigt tomt på kanalen. Nu håller jag på att hungra ihjäl. Så nu är det dags att gå in till mamma och pappa. Och jag ser även att min äldsta brors bil står precis bakom min här. Så det innebär att min äldsta bror, hans fru och hans 2 barn är här. Plus att min bror från Norge är här med sin dotter. Och vi har träffats på så många månader. Det ska bli så kul att se henne. För hon har blivit så stor. Mamma och pappa var där och hälsade på för ett tag sedan. Hon har blivit så stor. Vart tar tiden vägen? Hon fyller liksom, vad blir hon? Hon blir 3 i höst. Ni kommer nog aldrig tro att det här skulle hända när jag berättade att jag åker till Västervik. Och sen sa jag att jag skulle åka på ett litet äventyr. Look who's here! Hur sjukt, alltså, jag är som ni vet born and raised i Västervik. Och Felicia har typ vuxit upp här halvt varenda sommar typ. Och då har vi inte känt varandra. Nej. Nu sen vi har lärt känna varandra har du inte varit här på 5 år? 5-6 år. 5-6 år. Vilket är hemskt. Och nu är hon här. Örnen har landat! Örnen har landat! Nu jävlar gumman, så nu ska vi ut och åka sen. Jag tänkte jag kanske skulle visa vart jag har vuxit. Ja! Jag har kommit in i lutet! Vad är det? Jag har kommit in i lutet! Jag vet inte vad. Jag har gått Agnes 7, jag orkar inte med mig själv. Hej! Kul att du kom! Kul, va? Okej, okay, nu kör vi, hon har aldrig åkt bil med mig. Nu du, håll dig gumman. Så klockan är nu 02:43 och jag har precis lämnat av Felicia hemma där hon bor här i Västervik. Och det är nu dags att sova. Vi har suttit, dels har vi åkt runt i bilen, sen har vi bara suttit och pratat på lite olika platser runt i Västervik. Sen har vi behövt åka en sväng för att vi har behövt fly från alla dessa mygg och knott. Men nu sist så satt vi precis utanför Slottsholmen, eller liksom slottsruinen. Och där har de typ byggt som en, vad säger man, typ som en strandpromenad eller liksom så här som bryggor. Där satt vi och pratade. Jättemysigt. Så nu är det dags att sova. Så hörs vi med imorgon. Vilket betyder om typ en sekund för er. Typ nu! Det är lördag den 14 juli och jag möter upp Felicia och Emily. Emily har ni inte sett på min kanal tidigare. Det är Felicias lilla syster. Hela grinden i ansiktet. Åh, trädet. Vad är det där? Så nu är vi framme på stan och jag precis. Nej, jag vet. Det här är citykärnan. Kan du sluta förstöra mitt vlogg? Jag förgyller den. Said nobody ever. Jag ska...
officially kränkt. De ska nämligen in på Visfestivalen ikväll och titta på konserterna tillsammans med sin mamma och lite släktingar och så. Så de ska dit och jag ska lite senare möta upp min kompis Fanny, för vi ska gå ut ikväll. För det är Visfestivalen här i Västervik, jag vet inte om jag har sagt det, Det har i alla fall varit torsdag, fredag och lördag. Lev lite galet så. Tokfia. Now I wake up to a brand new day. I never wanna wish the time away. I don't wanna waste a second, it's true. I've got that rhythm, don't you? First try. Jag vet! Det är så jäkla god! Det här är det sjukaste jag upplevt. Visst är den sjuk? Varför är den så god? Åh herregud! Jag vet! Åh herregud! Det där aldrig tar slut. Vi kommer tillbaka sen. Jag vet inte vad jag filmar för något. Så nu har vi käkat glass och vi har satt oss här vid turistbyrån. Okej, men vill ni veta en rolig sak? Jag kom på att jag inte berättade det här. Jag var ju på Ed Sheeran häromdagen. Så stod jag och drack öl. Och så tog jag en jätteklung. Ni vet, i så här plastglas så ser det ut att vara, det ser ut att vara mindre än vad det är. Så jag bara, men jag tar ju allting i en klunk. Och så inser jag att det var lite mycket, så då avbryter jag så här. Och så tänker jag att jag får svälja den i omgångar. Så sätter jag i halsen. Vet du vad som hände sen? Gud, jag måste få med det där kortet. Så tänkte jag att man sväljer ner och så blir det så här att jag har hela munnen full, så jag ser ut så här. Och så hostar jag så här och spraya ner en hel tjej. Nej. Sprinklade ner hela henne. Nej. I öl. Nej. Nej, hon var helt prickig. Så hon bara så här och blir helt blöt. För jag är ju bara över hela henne. Så, och hennes kompis bara, och mina tjejkompisar vänner som bara, vad gör du? Jag bara, jag satt, du vet, jag hostar ju samtidigt. De bara, vad gör du, vad gör du? Jag bara, nummer ett, vad tror du? När jag hostar så här. Jag, det var inte så att jag bara, nej, jag bara kände för att spotta ut allting på henne. Hon bara till sig helt. Nej, blöd. Vad sa hon då? Nej, hon tittade på mig och jag bara, Maja. Hon gick fram och bara, oj, torkade henne lite på ryggen. Och jag bara, förlåt. Jag mådde så dåligt. Och det är bara, det är ju lite roligt ändå. Man måste se det roliga i det jobbiga. I det jobbiga livet, ja. Nu söndag den 15 juli och klockan är 22:15. Bra vloggan idag, Jakob. Superbra, verkligen. Jag befinner mig fortfarande hemma hos min mamma och pappa och jag har beslutat mig för att stanna här tills imorgon. Då jag och Fanny kommer att åka till Stockholm tillsammans. Så hon kommer åka tillsammans med mig. Igår kväll när jag hade varit och träffat Felicia så åkte vi till... Ja, men åkte jag hem. Käkade middag här hemma. Och sen så gjorde jag mig i ordning och så åkte jag hem till Fanny. Där jag träffade upp Fanny då, uppenbarligen. Och hennes syster Sara. Och sen så satt vi och drack bubbel och skålade in våran semester på hennes balkong. Och sen så gick vi ut igår kväll och... dansade. Det var så himla roligt. Vi hade så kul tillsammans och jag kom hem här klockan 16:30 på natten efter att ha suttit i stadsparken och suttit där och pratat. Så 16:30 kom jag hem. Sen har jag varit så sjukt trött och det är så varmt. Alltså att jag är svettig nu liksom i pannan. Jag är helt, det är så varmt överallt. Jag har liksom fönster öppna för att göra korsdrag. Det hjälper inte. Det blir ingen skillnad. Det är lika varmt ändå. Och jag såg imorgon att i Stockholm kommer det bli 32 grader varmt. Det är helt galet. Men jag tänker att jag ska avrunda den här vloggen nu. Sätta mig och redigera. Jag sitter här med datorn. Och hörlurar som jag fick låna av min mamma, för jag har glömt mina. För det är någonting som stör mig så mycket. Är att iPhone och de har gjort om den här sladden. Till hörlurarna. Så det var allting för den här gången. Jag hoppas att ni har tyckt om den här videon. Så tills nästa gång vi ses, kom ihåg att du är fantastisk precis så som du är. Take care. Bye!